Filip, en målfylld tillställning här i Örebro där vi dessvärre kommer ut på den förlorande sidan. Vad säger du om den här matchen? Jag tycker väl det svänger lite väl mycket. Vissa perioder spelar vi ganska bra, skapar ganska mycket, men vissa perioder är vi inte alls där liksom. Så att, liksom, det är väl klart vi vill mer än så här liksom. Vad är det som gör att man hamnar i de här perioderna där vi får det svårt och jobbigt? Jättebra fråga. Det känns som att vi har hamnat där ganska många matcher nu. Så att det är väl någonting vi måste surra i gruppen. Liksom. Hur vi ska komma ur de här svackorna liksom snabbare och på vilket sätt vi ska göra det. Så att där sitter väl ett problem. Vi har också vid två tillfällen i matchen idag så släpper vi in mål ganska snabbt efter att vi själva har gjort det. Hur mentalt tufft är det att hamna i de situationerna? Ja, det är klart det är tufft. Det känns som att det har hänt några gånger tidigare också. Så att det är klart det är tufft liksom när man får att få någonting att gå på, att det spräcks liksom direkt. Så att det är klart det är inget man vill vara med om liksom. Fyra mål framåt, det är ändå positivt för det offensiva spelet. Är det den enda positiva aspekten man tar med sig från den matchen eller finns det fler? Nej, det känns väl som att det är väl målen vi tar med oss kanske. Det känns som spelmässigt kanske vi har vi ganska mycket att jobba på som det känns. Så att, det känns som att vi får hem och kolla lite video och prata igenom vad vi ska göra nästa match. Det blir ju några dagar nu till nästa match. Spelar inte förrän på torsdag. Bra läge att kunna träna ordentligt i början på nästa vecka. Absolut. Bra läge att kunna träna för matchen på torsdag. Så att, kolla igenom liksom vad vi ska göra och nöta på de grejerna. Så att, det är klart det är bra.